Ja, dags för Svenska rallyt 2017. Vi kommer att vara på Motortrend på Våxnäs här den 27 i första från 13.30. Ni är hjärtligt välkomna hit. Vad kommer vi bjuda på, bror? Ja, vi kommer att bjuda på mycket bra saker. Vi kommer att få hit en massa chaufförer, hoppas vi. Och däribland världsmästaren Peter Solberg har lovat att komma. Även hans broder Henning Solberg. Vi har även Mats Jonsson där att komma till oss. Och vi har Lars-Olof Olsson, Biffen kallad, som kommer att köra historiskt. Så vi har fullpackat. Vi bjuder alltså på toppen internationellt och vi bjuder på toppen nationellt. Ja, det gör vi absolut. Och vad vi saknar egentligen i listan så här långt är ju våra norrmän då, som Henning Solberg, Mats Östberg och Mikkelsson. Och jag hoppas verkligen de kommer, och jag har pratat med dem alla tre och de är väldigt hoppningsfulla, och listan går ut idag då när vi står här, men till rallyt är jag ganska säker på att de finns med. 80 hästar extra i bilarna. Ja, det blir fantastiskt spännande i år. Som säkert många vet är det ju helt nya bilar, så att säga att det är en ny klassning på dem, och det gör att det är 80 hästkrafter mer. Det är även andra diffar. Men aerodynamiken så att säga, det med vingar och så där, kommer ni att se att det är fantastiskt stor skillnad, och det gör väldigt mycket på väghållning, så att det kommer att gå mycket snabbare i skogen än det har gjort. 27 i första fredag, så från 13.30 finns vi på Motortrend Våxnäs.